De handskakningar som jag har hamnat i fokus i många diskussioner den senaste veckan. Och frågan är om man kan ha en politisk roll i Sverige utan att acceptera att begå handskakningar med alla kön. Mm. Det ska vi fråga nu. Välkomna hit, Aya Zemzem Mohammed, som är vice förbundsordförande i Svenska muslimer för fred och rättvisa. Välkommen också Shaima Abdelhadi, du är förbundssekreterare i samma organisation. Och Nima Darwish, författare som just nu jobbar mycket med marknadsföring, men som också skrev en debattartikel i det här ämnet som blev oerhört uppmärksammad här i veckan. Vilken är din åsikt i den här frågan? Nej, men nu såg inte tittarna det, men när jag träffade tjejerna så hälsade jag så här och så var den saken ur världen. Personligen så tycker jag att huruvida kan ta folk i handen, det är Sveriges minsta bekymmer. Vi har mycket större problem än så. Och jag har faktiskt viss sympati och medlidande för Khan, för att det är inte lätt att vara ung och ha så pass många som kritiserar en på det här sättet. Och det är jobbigt och alla kan göra fel, han är människa också. Men alla kan också göra om och göra rätt och tydligare kommunicera var de står. Och det är där tjejerna kommer in. För att i deras försvar av Khan så var ju resonemanget väldigt mycket ut på att det handlar om normbrytning, normkritik, rätten att bestämma över sin egen kropp. Och då vill jag fråga, eftersom ni är så mycket för normkritik, skulle ni till exempel kunna visa stöd även för andra som vill bryta normer, till exempel delta i årets Pride-parad för att visa stöd för även andra grupper som vill bryta andra normer? Och om ni gör det så lovar jag gå med i era tåg. Och nu glömde du säga vad du tycker. Det är vad jag tycker. För att det handlar inte om handskakning, det handlar om andra saker. Svenskar är generellt toleranta för olikheter. Du är sikh, du har en turban, fine, live and let live. Den här diskussionen, att det blir så stort, det handlar om att folk undrar vad är det, alltså det har varit så länge rätt många personer från muslimskt håll som har gjort bort sig, och jag tror att folk är lite kritiska av den anledningen. Får jag fråga er, känner ni er, om man inte accepterar handskakning till alla till höger och vänster, är man då utesluten ur det svenska politiska livet? Känner man sig så? Jag tycker att det som har hänt de här dagarna har bevisat just det. Att är man muslim, praktiserar, att väljer man att följa den tolkningen om att man inte vill skaka hand, då ser man vad som händer, man har sett det här drevet. Men det för oss, det handlar om, det är just religionsfrihet i slutändan. Att ska man inte kunna få praktisera sin religion, vara troende, men också vara en delaktig i det politiska livet? Men om man då tar upp den här då, att ni vill att man ska kunna bryta de rådande normerna så att säga, inom det politiska systemet, så att säga, går ni också med på att man, som vi hörde här då, kan att ni kan göra, acceptera det även på andra områden? Alltså, poängen i vår artikel var ju främst just det här att varje individ har rätt att sätta sina egna gränser för fysisk kontakt. Och det här är ju väldigt viktigt, speciellt för kvinnor, men för alla. Att man själv ska kunna definiera vart man sätter den gränsen. Och när det gäller normkritik så skulle jag vilja säga, alltså norm är inte någonting statiskt, utan en handling kan vara en norm i ett visst sammanhang och sen i ett annat sammanhang så är det normbrytande. Till exempel vi som har sjal. I länder där majoritetsbefolkningen kanske är muslimer, då är det inte normbrytande att ha sjal. Men i Sverige skulle jag vilja säga att vi är normbrytande genom att vi har sjal, för att det är en väldigt frågasatt klädval. Men det är ju ingen mänsklig rättighet att företräda en organisation eller ett politiskt parti. Om ett politiskt parti säger att ja, men i vårt parti då hälsar man på alla höger och vänster, då har ju partiet rätt att säga det naturligtvis. Då får man starta ett eget parti eller söka någon organisation som tycker att det är acceptabelt. Mm. Det vi däremot tycker är viktigt är det här med representation och politiskt deltagande. Och i och med det här, om man sätter en sån regel då, då omöjliggör man ju muslimer som väljer att skaka på det här sättet. Att vara med i partiet. Och det tror vi är ett demokratiskt problem. För att då lyssnar man inte på alla röster och man får inte representation helt enkelt. Att man inte får med alla röster. Men det låter ju som ett nej då. Då kommer ni inte delta. Och då känner jag att ert försvar av Khan, som ändå gick ut väldigt mycket på att bryta normer, då verkar det som att, då får jag intrycket av att det är era normer som ni brinner för och andras normkritik och andras normbryt. It's your choice. Kommer ni delta eller inte? Det är en ren konkret fråga. Det finns så mycket att diskutera om, men vi har inte tid. Men nu tog jag det,
Du menar att, liksom, att, ja, men, att bryta normer är en sak. Försvaret gick ut på att, Carl bryter mot normer, att inte skaka hand bryter mot normer. Okej, okay, om bryta normer är viktigt, om folk ska stödja när ni bryter era normer, eller snarare mot majoritetsbefolkningens normer, är ni beredda att stödja även andra som bryter andra normer? Ja eller nej? Att prata i sådana här polariserade termer, att det är vi och dem, Nej, jag pratar inte om ni och dem. Jag tog ett konkret exempel. Jag skulle kunna ta andra exempel, men vi har inte tid för det. Så då tog jag baserat på det ni har sagt. Försvaret gick ut på att vi bryter mot normer. Jättebra, gör det. Inga problem. Men är ni beredda att stödja även andra? Eller handlar det bara om era normer? För att någonstans, med vilken rätt... Men det är ju rätt... era normer och våra normer. Ja, men för det är ju så. Det här i samhälle så har man... Ja, men det här är Sverige. Det här är Sverige och det finns vissa normer. Irak, det finns andra normer. Ja, precis. Och då menar jag, vad är det som ger er rätten? Och det menar jag inte på ett elakt sätt, men vad är det som ger er rätten att kräva av Sverige att respektera det som ändå är norm i våra... Ja, vad säger ni om det? Mm. Jo, är det här en muslims norm eller är det en muslims... Varsågod, svara. Jo, men som sagt, alltså en norm handlar också om maktperspektiv. Det är det som inte ifrågasätts. Så i ett samhälle, vad är norm? Jo, det som inte ifrågasätts och det som är vanligt. Och då menar vi att i det här samhället så är det ingen norm att till exempel bära hijab. Och när vi gör det så är det ett sätt för oss att bryta normer. Mm. Så är det viktigt att poängtera just det här med att varje person, som jag sa förut, ska ha rätt att sätta sina egna gränser och värna om sin egen integritet. Men i slutändan, det är det precis, i slutändan handlar det om religionsfrihet, rätten att bestämma över sin kropp. Mm. Men också att man inte ska tillskrivas värderingar som man tror att man har, men som den personen själv inte har uttalat. Mm. Du får 15 sekunder på dig att avsluta här. Nej, det som jag sa, det är återigen, jag har fortfarande inte fått ett konkret svar. För att ni verkar vara jättesympatiska, ni verkar vara snälla och trevliga och smarta. Så att jag tror att ni har även sympati för andra grupper. Och någonstans så är det ju så här att i Sverige folk förstår att folk är olika. Men vad är det som gör... Ska Sveriges majoritetsbefolkning anpassa till er? Har gjort. Vi vill bara leva på lika villkor. Ja, det gör vi. Det gör vi. Vi är här på alla... Tack ska ni ha. Tack. Vi diskussionen.